och välkomna ska ni vara till Intresseklubben. Programmet som ger svar på frågor ni redan trodde att ni visste svaren på. Och det här är frågesporten där vi inte bara premierar kunskap utan också förmågan att på ett skickligt sätt dölja total okunskap. Varje avsnitt den här första säsongen har ett tema som börjar på A och ikväll kommer jag ställa frågor som handlar om arvsynd. Jag ska presentera kvällens startfält. På min vänstra sida har jag Skånes sämste syndare Johan Glans. Nästa tävlande i detta syndens näste, den galanta gotländskan Babben Larsson. Sen har vi mannen som har studerat synder, KG Hammar. Och så en som jag har för mina synder, Anders Jansson. Ja, vi ska väl höra lite grann hur ni låter också. Ni har ju knappar framför er. Den här knappen, ja. Johan, börjar du. Och Babben. KG. Och slutligen Anders. Ja, och reglerna då? Jo, poängen är här att man kan få poäng även om man inte riktigt vet vad man pratar om. Man får nämligen 1 poäng om svaret är tillräckligt intressant, även om det råkar vara fel. Och så får man 1 poäng om man svarar rätt också. Däremot så får man 10 minuspoäng om man svarar något som är fel och som dessutom är alldeles för uppenbart. Vi övar en gång. Anders, vad bör man absolut inte göra om man precis ätit en middag på stranden? Bada. Eftersom Anders svarade uppenbart och fel har han nu redan fått 10 minuspoäng. Då all forskning visar att det inte finns något samband mellan att ha ätit och att få kramp när man badar. Okej. Då är ni med om principen. Då sätter vi igång och vi börjar väl från början. KG, det här är lite din hemmaplan. Så om du är smart låter de andra svara först innan du kommer med facit. Vilken frukt gav Eva till Adam? Var det ett äpple? Va? Nej, det var inte äpple. Alltså det finns ju det här uttrycket fick du fikon, va? Och så har ju han alltid ett fikon här. Nej, det är inte äpplen, inte fikon. Man ser det är ingen banan, det ser man ju på bilden här i alla fall. Nej. Men det kan ju inte vara minus för. Jag sa det är väl inte banan och sen kom den upp. Nej, jag är ledsen, du sa banan, den reagerar på det. Alltså, man vet inte, för det står ingenting om vilken frukt det är. Så det är våra fantasier som skapar de här frukterna. Tror ni att det är rätt? Är det klart? Det är våra fantasier som skapar. Ja, för i Bibeln står det ingenting. Är det det du säger hemma säger om man vill ha någonting att äta? Ja. Ja. Det ser du väl på kakarna i TV? Ja. Nej, men så är det. Ingen vet vilken frukt det är. Men alltså det här är ju fascinerande, för då frågar man sig vilken typ av frukt kan ormar bära? För det är ju det här, alltså den måste jag plocka den här frukten och liksom ringla om den och tagit med den och vilken frukt... Eller så har han haft det i munnen och då har han säkert förgiftat frukten med sina gaddar, eller hur? Precis. Detta är en helt ny teori som ni lanserar. Det är en parallell bibel som jag skriver på som kommer ut till... Men det är intressant det här att om du säger frukt så kan vi inte låta bli att tänka på en särskild frukt. Vi kan inte tänka på frukt i allmänhet. Vi måste liksom göra ett banan av det. Ja, exakt. Ja. Jag vill göra banan, men så fick jag fel för det direkt. Ja, det är egentligen orätt, för vi är såna. Ingen vet vilken frukt det är. Det finns alltså ingenting om att det ska handla om äpple i första Mosebok. Vissa rabbinska traditioner tror det var vete för att det rimmar på det hebreiska ordet för synd. Ett veteträd. De är inte så vanliga nu, men... Vete, känner du till någonting om detta? Jag vet inte. Nej. Men det finns även någon som har föreslagit bananer, tomater, citroner, svamp. Det finns alla möjligheter. Svampträd, ja. Den starkaste konkurrenten till äpple är alltså då fikon. Fikon kan ju inte ligga så högt upp som äpple, banan. Ja, men fikonträd är det enda träd som nämns i Bibeln. Och de skyller ju sig med... Lövet. Det är lövet som nämns.
Ja, och det finns ju de... Det måste finnas större löv. Tänk om man är... Jo, men det finns de som säger just det att det måste vara fikon för man hade inte kunnat skyla sig med äppel. Ja, då hade Eva bara vänt på klacken och stuckit därifrån. Ja, det finns ju även någon som tror att man skulle kunna... Men ett rhododendronblad. Det hade varit lite mer... Monstrera, det finns ju välja på. Precis. Ja, precis. Ja. Jag tycker fikon räcker. Gör inte det? Eller va? På tal om frukt, New York. Vilken frukt gav upphov till New York? Gav upphov till New York. Ja, det blir ju ett bra program detta när ni sitter... Ja, men det är ett äpple då, som det kallas för The Big Apple. Ja. Nej, det är ju inte det. The Big Apple, det var en term som kom på 1920-talet. Det var en hästkapplöpningsterm som man sen i reklamkampanj 1971 lanserar igen för att göra stan lite hetare. Så att det inte är äpple. Men en frukt som gav upphov till en enorm stad. Det är den här. Aha, Pac-Man-frukten. Ja, jag kan säga att den finns i falukorv. Va? Ja, finns lite grann av den i falukorv. Muskotfrukten. Muskot, helt rätt. Ja. Muskotnöten är alltså inte en nöt, utan det är en frukt. På 1600-talet så var handeln med muskot och kryddor överhuvudtaget var ju väldigt lönsam. Och holländarna var besatta att skaffa sig monopol på just kryddhandeln. Och man kom hem och sålde kryddor med en marginal på 32 000%. Oj. Ja. Så det var ju rätt så... Som i Grekland, fast tvärtom. Ja. Stackars greker. Muskotnöten var en av de absolut mest värdefulla kryddorna och det mesta av det odlades på ön Run som då ligger i kryddöarna i Indonesien. Problemet var att ön Run tillhörde Storbritannien, var faktiskt Storbritanniens första koloni överhuvudtaget. Så de bråkade om detta och efter decennier av strider kring den här ön Run så kom de då överens 1667, britter och holländare, att de ska byta jämt. Holländarna de får Run med muskotnöt och alltihopa. Och britterna får då en liten ö som kallas för New Amsterdam. Och då bytte engelsmännen, britterna, namn på detta till New York. Så att så gick det till. Då så det var. Ja. Vad har ni för relation till muskotnötter? Potatismos. Potatismos? Ja, brukar jag ha muskot i. Ja. Kan ni ge något exempel på något opassande sätt att använda muskot? Det måste ju finnas miljoner opassande sätt att använda. Ja, det kan ju vara om man till exempel sitter och spelar Yatzy. Är det okej om jag byter ut en tärning mot en muskot? Ja, det var jävligt opassande, det kan de andra säga. Alltså det kan ju vara ett sätt. Ja. Eller? Jag sitter på flyget i lugn och försöker vila så någon som kastar muskotnötter Jävligt på dig. opassande. Där har vi två sätt. När barnen kommer och säger bus eller godis. Här förstår ni, ska ni få se. Nej, men den... rivarna, är den giftig på något sätt? Om man... Charlie Parker har använt muskot. Bird har använt muskot. Kan man knarka det? Kan man? Det kom upp en glödlampa men den försvann. Berätta mer, Yoda, om din visdom. Nej, men muskot kan användas som drog. Ni fattar, det är väl därför holländarna var intresserade överhuvudtaget. Nej, men det innehåller det amfetaminliknande ämnet myristicin. Och det används som ett berusande snus. Stämmer det, Kåge? Ja. Måste vara så. Ja, det där tror jag att Johan vill att jag säger på gotländska. Berusande snus. Tack, Barbro. Tack, Barbro. Ja, så du säger det. Så om man äter skitmycket falukorv, då kan man bli lite... Men det är de här falukorvscaféerna i Amsterdam som man kan gå på. Där folk sitter... Nej, du ska inte röka den, du ska äta den. Aha. Kan jag få en till?
Men nej, det har alltså använts som drog. Men får ni visa det här på tv? Nu kommer en massa... Ja, men alltså, Nu flockar ungdomarna ut. Ja, men Jag vill ha 3 kilo muskot. För eget bruk. Man kan ju säga att den är lite, muskelnöten är lite opraktisk som drog. För att effekterna... Den fastnar i näsan om man ska... Alltså det används, de drogliknande effekterna, de slår till först efter 4 timmar. Så man måste planera lite grann. Shit, vad är klockan nu? Ja. Och sen så sitter det i 72 timmar. Dessutom drabbas man också av illamående, trötthet, konvulsioner och värk i hela kroppen. Och är dosen till stor så är det livshotande. Är det någon som är lika sugen nu? Jag vet inte, jag tog ju för 4 timmar sedan så det kommer snart... En annan känd missbrukare av muskot är alltså Matmagasinet. Jag tror du skulle säga mattiden. För Matmagasinet. Men varför? Hur tror ni Matmagasinet? Vad är Matmagasinet? Matmagasinet är en tidskrift då, som i augusti 2008 tvingas dra tillbaka ett recept på äppelkaka. För att de hade skrivit... 20 muskotnötter när det skulle varit 2 kryddmått. Ja. Vad var det? En äppelkaka? Ja. 4 personer som hade ätit av den här kakan drabbades av yrsel och huvudvärk. Och den stora frågan, vad tror ni de kallade sin äppelkaka Matmagasinet? Världens godaste äppelkaka. Vi fortsätter i grumliga vatten. Varför äter man ärtsoppa på torsdagen? Därför att fredagen var upptagen för spaghetti med köttfärssås. Är det Ingemar Johansson? Ja, det är det. Det är det. Ja. Det hade inget med den frågan att göra, men jag bara försökte en liten avledande... Du kan få en poäng på det. Ja, men alltså? Ja. Ja, men det kan ha med fredagen att göra. Därför att fredagen åt man fisk. Ja. Alltid på grund av långfredag. Och då så laddade man upp med ärtor som man skulle liksom hålla sig bättre. Protein. Som ett inför Vasalopp och sådär, va? Detta är helt rätt. Wow. Ja, det var du som gav. Nej, men det... Alltså detta kommer ju från under medeltiden när Sverige var katolskt. Och fredagen, det var ju fastedagen. Och inför fastan då skulle man ju festa. Så då laddar man upp någonting riktigt festligt på torsdagen. Ärtsoppa med fläsk. Ja. Vad är det som är så festligt med ärtsoppa med fläsk? Ja, det är väl man får pannkaka efteråt. Nej, inte pannkaka. Är det fläsket just som är lite festligt? Fläsket. Nej, inte fläsket. Ärtarna. Ja, det är det. Ja. Ärtorna är festliga. Ja. Det är ärtorna. Ja. Ärtorna det var det som var det festliga. Det var det festligaste man kunde Det var komma det på. festliga. Jo, men det var mycket svårare att odla ärtor så att det var exklusivt. Så fruktansvärt deprimerande. Ja, men det var exklusivt. Nu är det fest! Nej, men tar vi ärtorna. Tänk nu att detta är alltså medeltiden. Nej, det är lika svårt idag. Min pappa var bonde. För det första, kajorna följer efter ärtsåningsmaskinen från socken till socken. Så lagom när de groddar sig, då kommer kajarna att äta upp alla ärtor. Så de kommer aldrig upp. Om de kommer upp så lägger sig rankarna så här, liksom bara... tänk liana som ligger på marken. Så ska man upp det där i en ärtskördetrösk. Håll med mig ni som har bondebakgrund. Det är ett helsike att skörda ärtor alltså. Så att jag förstår att det här var festlig mat. För man fick kanske fram 7 ärtor totalt. Nej. Ja, men hej då åker. Ja. Sen var det var ju ändå värre på medeltiden när de inte hade skördetröskor. Ja. Så att, Är därifrån det här uttrycket så är synd på så rara ärtor? Kommer från. Ja, det kommer ju från den medeltida... Nej, jag har ingen aning om det faktiskt. Var det en sarkastisk röst eller var det? Ja, det var jag är väldigt För det var lite som du såg ner på mig. Det kommer från rara. Precis som jag... Ja. Så pratar du inte med KG Hammar när han säger någonting? Nej.
Ska du lägga ner... Ja. Varför drack man då varm punsch till ärtorna? Jag får stå ut bara. Nej. Det kanske dämpar gasbildningen. Alltså man vet inte riktigt varför man drack just punsch, men man vet ju varför man drack den varm. För på 1700-talet när man började dricka punsch då Då var det kallt. nej, då drack man all sprit varm. Så att det var bara Det är det enda vi har kvar. För att det som fanns minne inget från kylskåp, eller hur? Det var svårt. nej, Kylskåpet kom först på långt senare. Har du en kall öl? Nej. Nej, tyvärr. Kylskåpet är inte Du får dricka uppfunnet. den ljummen. Nej, så hade de inte det heller. Det har man inte det. Han hade ett stop. Du kan dricka den här. Varför gör du det ljudet varje gång du... Jag vet inte, det känns bra. Det känns rätt på något sätt. Ja, det känns som det ska bli något av det. Förlåt, fortsätt gärna programmet. Ja. Man drack... Ja. Varför sjöng inte Xavi och Iniesta med i nationalsången under EM-finalen? De är från Katalonien. Nej, det är inte, det har inte med det att göra. De har inte kommit till målbrottet. Nej, men alltså, jag kan säga att det var fler som inte sjöng med. Rafael Nadal sjöng inte med. Antonio Banderas sjöng inte med. Kung Juan Carlos sjöng inte med. Men de är ju inte med i fotbollslaget. Nej, Spelar de fel låt kanske? nej, men inte ens Julio Iglesias sjöng med. Men det var vi ju Nej, rätt men, tacksamma för. Nej. Ja, Där är inga ord i den, visan. Det är bara melodi. helt rätt. Ja. Bra där! Mycket riktigt. Spaniens nationalsång har alltså ingen text. Och det är faktiskt bara 3 länder i världen som saknar text på nationalsång. Det är Spanien och sen är det Kosovo och San Marino. Den heliga trippen. Ska vi bilda en klubb? Den spanska nationalsången är från 1761 och därmed en av världens äldsta nationalsånger. Eller nationalmelodier kanske man ska säga. Ja, exakt. Ja. Kan man kalla dem så? Vad heter Spaniens nationalsång? Ingenting. Nej, Viva España. La terreno sånt. Är vi, va? Vad säger vi? España del Mondo. nej. Nej. Den heter La Marcha Real. La Marcha! Ja. Vad sa den heter? La Marcha Real. Yeah. Aha. Si. Yeah. La Marcha Real. Yeah! Helt plötsligt blev det en kille från 70-talets Harlem. Ja. Ja. Så du Harlem eller Arlöv? Spelar ingen roll om du inte ska till Obs. Obs i Harlem. Det är jävligt roligt. La Marcha Real, det betyder alltså Kungsmarschen och omnämndes första gången i Libro de Ordenanza de los Toques Militares de la Infanteria Española. Som är män som hatar kvinnor på spanska. Ja. Tillbaka till Sverige. Vilken är Sveriges inofficiella nationalsång? Kungsången? Nej. Nej. Jag trivs bäst i öppna landskap. Du gamla, Alltså, du fria. Du gamla, du fria. Att det är vår inofficiella nationalsång? Ja. Du är helt rätt på det som vanligt, KG. Ja, det är den. Därför den är aldrig officiellt antagen. Nej, så. Helt rätt. Frågan om att göra det gamla du fria till nationalsång har varit uppe på tapeten och i riksdagen och diskuterats många gånger, men man har aldrig kommit dit än. Så detta är då Sveriges inofficiella nationalsång. Men hur kan den vara inofficiell om vi inte har någon officiell? Kan det vara? Ja, det är den vi sjunger. Ja, den kan nog vara inofficiell ändå. Men hur blev det nationalsång? Första Eurovision var någon som sjöng den. Nej, det var våren 1893 i Lund. Det var en promoveringsmiddag där Oscar den andre, kungen, var med. Och så spelades Du gamla, du fria. Och just vid det tillfället så råkade han stå upp.
Var på alla andra? Ja, då alla. Ja, det är nog läge att stå upp. Det var en väldigt tur att han inte stod upp under hela går. Det hade inte blivit så bra. Sången Du gamla, du fria skrevs 1844 av Richard Dybeck. Men den hade en liten annan text från början. Det är hans Facebook-bild. Detta. Vad sjöng Richard Dybeck likar Sverige och... Status nörd. Ursprungstexten var alltså Du gamla, Du friska. Ja. Du gamla, du friska. Du gamla, du friska. Aha. Men det var alltså först 1858 som Richard ändrade texten. Vilket lands nationalsång handlar om Sverige? Tjeckoslovakien. Jag vill bara svara snabbt. Fan vad snabb du var. Det lät, folk trodde för ett ögonblick att jag verkligen... Nej, vi trodde inte för ett ögonblick. Men, ja. Norges nationalsång. smärta. Finlands nationalsång. Finland, nej. Den lilla indonesiska ön Runs nationalsång. Nej, det är ett land inte allt för långt bort. Polen är det. Polen är det. Den polska nationalsången. Det är ett land, det är inte allt för långt bort. Polen, säger du direkt. Och Polens nationalsång, den kallas ju för Dabrowskis Mazurka. Och inleds med orden... Stina, där borta. Ja, och inleds med orden Än är Polen ej förlorat medan vi ännu lever. Heja Sverige. Nej. Frisk humör. Ska vi inte stryka det där? Inte så mycket positive thinking där. De sjunger alltså efter den svenska ockupationen kommer vi tillbaka till sjöss för att rädda vårt hemland. Och för att bygga verandor över hela... Nej, men Du gamla, du fria nämner inte Sverige vid namn. Men alltså, vi kunde lika väl fått en text som just handlar om Sverige. För Richard Dybeck, han skrev nämligen mandom, mod och morskemän. Finns i gamla Sverige än. Va? Vad du kan, fråga. Ja, det är 1800-tal. Det är min barndom. Ja, men första versen börjar mandom, mod och morskemän finns i gamla Sverige än och slutar med Nord, du jordens jättelem, Nord, du milda hjärtans hem. Vad tror ni? Hade den funkat på hockey-VM? Absolut. Jag tänker om det här landet är Nordens jättelem, vad är Skåne då? Är det... Spel och dobbel är ju syndigt, som alla vet. KG, är du trots detta med på en parti sten, sax, påse? Okej. 1, 2, 3. Vänta. Vad kallas den? Vad var det för något? Vad kallas den? Det var en griptång. En griptång. Sten, sax, påse, griptång. Den ströks ju på det kyrkomötet. Okej, då tar vi... Johan, kör vulkan. 1, 2, 3. Jo, jag fattar. Du fattar. Ja. Och därför frågar vi oss nu, vad är bästa strategin i sten, sax, påse? Men det finns någon statistik på detta, gör det inte det? Det finns mycket statistik. Jag menar att man ska köra sten hela tiden eller något. Samma hela tiden. Nej. Påse. Man kör påse. Oftast. Oftast? Nej, men inte 100%, men liksom bara... Vilken underbar strategi. Vi kör påse, oftast. Påsen när den andra har sten. Ja. Tänk Tänk påse. när handbollslaget tar timeout. Okej, hör ni. Skjut mot mål ibland. Kör vi, ta dem. Nej, alltså, jag får nog säga att du har helt rätt, Johan. Åtminstone så är det bästa öppningsdraget att köra med en påse. Men de flesta oerfarna spelare, i synnerhet män,
De brukar med en väldigt självsäker och lite fientlig sten. Och är det någon som har hört detta rådet så får man börja med en sax. Och så vidare. Sen är man igång. Sen är man igång, ja. Och det har ju såklart forskats en hel del kring detta. Man har fört statistik. Är det i Norge man har forskat på det här? Nej. Alltså, det konstiga är att det är en enmansutredning som sitter och forskar på det. Alltså, detta är faktiskt amerikansk forskning. Okay. Världsmästerskap i sten, sax, påse. Det har avgjorts regelbundet sedan 2002. Och det finns alltså en amerikansk liga där man håller på med sten, sax, påse. Det är bara män utan flickvän, känns det som. Är det inte det? Det finns också... Nej, fy! Det har varit mycket värre om jag gjorde så. Jag ber om ursäkt. Jag ber om ursäkt. Vad tror ni prissumman i amerikanska tävlingar kan ligga på? $100,000. Nej, inte långt ifrån. $50,000. Ah, ja. I en påse. Efter allt detta lekande har vi nått domedagen och vi ska redovisa poängen också. För ni har faktiskt fått såna, i alla fall några av er. Kvällens oskyldigaste lamm och vår vinnare är KG Hammar med -4 poäng. På andra plats hittar vi Johan Glans med -17 poäng. Trea är Babben Larsson med -26 poäng. Och det sura äpplet i lustgården är Anders Jansson med -58 poäng. Är det din roll varje gång? Men det är bra kämpat ändå. Nästa vecka är det nya ystra gäster och nytt krystat tema. Under tiden, gå in på vår webb eller så kan ni alltid använda er av tjänster som Facebook och Twitter. Intresseklubben finns överallt. Jag ska bara be att få lämna er med följande fakta. Det var inte Socialstyrelsen som tyckte att vi skulle äta 6-8 brödskivor om dagen. Det var en reklambyrå som ville sälja bröd. Vi ses om en vecka. Hej då!